Ja, hej och välkommen tillbaka. Tisdag va? Ja. Idag håller jag på och försöker ändra lite grann i fördelen. Jag vill ha den att skicka upp tändningen lite snabbare än vad jag gör nu. Jag ska visa er här. Ja, som det är nu så kommer den med en 21 graders bussning. Och det ska ge att den får, den börjar höja tändningen vid 1200 varv och ger 22 till 24 grader vid 3200 till 3300 grader. Men tittar man på den här så är det två blå fjärrar i den kurvan. Då är det inte fullt ute förrän vid 4000. Då har jag tänkt så här, att jag ska sätta i två tunna silver. Då går den in på 3200, är han fullt ute, och vid 3000 börjar han lugna ner sig i stigningen. Så då har jag plockat fram lite grejer. Ja, här har vi vikterna som sköter advansen. De här vikterna här slungas ut och då är det ju en fjäder som håller emot här. Som sitter därifrån och dit. Eller tända lite. De sitter alltså här emellan, sitter fjädrarna. Och då går de ut och då drar fjädern i det här. Och då satt det ju två stycken såna här blå. Och jag ska sätta i två stycken light silver. Sen finns det ju heavy silver. Den ligger där. Den är mycket, mycket kraftigare. Så att då ska han skicka upp tändningen så att den ska ligga fullt typ 800 varv tidigare. Vi ska prova med det för att se. Då var de där ditlagda. Och jag kände på de här förut och de här är lite lättare att dra än de förra, så att de ska slänga ut snabbare. Här under på undersidan, det går inte att filma, sitter det en låsmutter på den pinnen där. Och en bricka, och under den sitter en bussning. En sån här liten rackare. Och den här hade jag tänkt att sätta dit, men jag har ingen större lust bara för att experimentera att plocka ur fördelan för tillfället. Den här bussningen ska göra att den klarar av att höja tändningen med 18 grader. Den som sitter i där nu höjer 21 grader. Där är den svarta, 18 grader. Den blå som sitter där nu är 21 grader. Silver och röd är 25 respektive 28 grader. Jag hade tänkt att dra ner den till från 21 till 18. Det är 3 grader mer. Då kan jag alltså ställa på en 3 grader mer längst, ja, på tomgång, säg. Och höjt tändningen på tomgång. Plus då vakuumet för att få upp tändningen så att den förbränner bränslet bättre på tomgång. Den är ju ganska, de kallar det för dense i USA, den är väl tät ska jag vilja säga. Mer bensin än luft med tanke på att det skickas in bensin genom tomgångsutgångarna ner under spjällen. Och sen ska han dra luft genom spjällen som är nästan helt stängda. Och då behöver han lite mer tändning. Det är därför jag har kopplat vakuumet under spjällen, alltså fullt vakuum för att dra upp tändningen när motorn står på tomgång eller när du åker sakta och du vill ha mer förbränning. För det är samma sak när du ligger och kör typ i, så att du sitter och åker 70 efter en väg med väldigt lite gaspådrag. Då blir ju också
blandningen väldigt tät i och med att de får ner så lite luft samtidigt som man drar i sig den bensin man behöver. Det är väl det de räknar med, de här killarna som propagerar för att du ska köra på fullt vakuum. Jag har gjort det tidigare på rodden jag hade. Den gick så varm. Jag hade alltså en 4,7 liters raksexa på närmare 300, runt 300 hästkrafter. Och en Volvo Amazon-kylare. Den gick inte att köra många hundra meter när det var varmt ut innan han varit väldigt varm. Sen kopplade jag på full vakuum. Och originalfördelans vakuum drog upp han typ... Den här drar ju bara upp 10 grader. Originalfördelaren till sexan drog upp han 20 grader. Så då hade jag alltså på tomgång hade jag typ 42-43 grader. Och den kokade aldrig efter att jag kopplade det. Det är något ska tänka på, ni som sitter med varva motorer, kör utan vakuum. Eller har kopplat vakuumet på portat vakuum. Alltså vakuumet som sitter där, det har en röd plutt där nu. Där drar den bara, den drar inte vakuum, den suger i och med att den där fyller ingen funktion förrän du öppnar gasbjällen och luften börjar strömma förbi. Då funkar den, så det är egentligen inte ett vakuum utan det är ett flöde, ett sug. Det där säger bland annat David Weissard. Den där lösningen var någonting man gjorde när avgasreningar och grejer kom. Kompressionen sjönk till 8. Det var low performance riktigt. Då satt man den där för att dra på tändningen lite extra när du gasade. För du hade ju extremt låg tändning och den stod på 5-8 grader på tomgång. Och allting annat var ju byggt efter det. Men... jag kör som David Weissard tycker att man ska göra. Han visade, eller jag har inte han. Det var en kille på Unity Motorsports Garage som gjorde test och visade hur det fungerar. Och han visade en original verkstadshandbok till en Ford från 1945. Och där kopplar man vakuum på fullt vakuum för att få det att fungera. Inte portat vakuum. Nu får folk slå mig på käften om de vill. Jag kör på den historien och det funkar för mig. Kanske inte funkar i din bil eller någon annans bil, men för mig funkar det. Då är det dags att sätta tillbaks rotorn. Och jag gjorde det precis. Jag tror säkert andra har gjort. Man går dit, lad i hågen, fram med skruvmejseln, släpper på skruvarna som håller den här. Och så tar man bort den. Och så säger man, men åt vilket håll satt den? Tips då. Ser du där? Liten markering fyrkantigt. Där, liten markering runt. Titta på fördelan. Där, fyrkantigt. Och där runt. Går inte att göra fel. Det här är puckosäkrat till och med för såna här dumskallar som mig. Så nu ska den skruvas fast och sen är vi klar med det här. Ja, vi ska tillbaka med locket kanske. Ja, och nästan en där dumsäker grej. Det är en grej jag har gjort. Nu sitter i och för sig alla kablar kvar här. Men när du tar bort locket så kan du vända två håll. Det sitter säkert någon stopp här någonstans. Jag tror inte du gör det på den här. Men locket, de där skruvarna sitter lite annorlunda. Men ibland funderar man ju. Då satte jag ett etta där. Ettan cylinder och så ett streck. Och så har jag motsvarande streck här på fördelaren. Puck och säkrat igen. Kan aldrig bli fel. Massor med små tips från coachen idag va? Jaja, vi ska sätta ihop det här och ska vi starta upp och höra om det händer någonting. Eller prova att köra. Vi får se, han kanske börjar spika som tusan nu när jag liksom tidigare lägger tändningen. Ja, då har jag grejer klart för idag. Jag tog en liten provtur. Det var igår, filmade jag lite grann, eller om det var förrgår. När jag körde lite grann också. Men att sitta och vingla med telefon i hand när man kör är väl kanske inte det vi ska göra. Idag var det mer trafik, så då filmar jag inte ett dugg. Soppatrycket sjunker fortfarande, men jag har inte ställt ner trycket nu. Jag brukar vilja ha det på 6,5 PSI. Nu stod han på 8, kall, han sjönk till 7. Och där låg han. Temperaturen i motorn stiger fortfarande på tempmätaren till 103, men
kylare och slangar, kylarslang in 84 grader, 85 grader. Nedre kylarslangen 65, 60, 65, 70 grader där. Så det är, den, jag kommer inte ihåg riktigt nu, men tempmätaren ska ju egentligen på de här motorerna sitta längst bak. Jag har min längst fram, precis framme vid termostathuset, så att det kanske ger lite konstiga värden. Men även fast han står på över 100 grader så kokar han inte. När man stänger av han, fläkten går, man stänger av han, så går fläkten i runt 30 sekunder, så slår den ifrån. Och då är, står den, termostaten ligger på 92 grader. Termostaten till fläkten alltså. Sen har jag ju termostaten i motorn, den öppnar vid 87 grader. Sen blir det ju sådär när man åker en kort bit. Och så passar man på att göra en liten ettan, tvåan burnies. På fullvarv. Nej, inte riktigt fullvarv. Runt 4000-5000 varv någonstans. Då blir han ju varm. Men det funkar. Så att jag får vara nöjd så. Då var det sista dagen i garaget på ett tag. Eller på ett tag. Idag. Imorgon ser värdet ut att till och med en gammal farbror kan vara ute. Så att imorgon åker jag till Söderhamn och kollar på Street Week. Det här runda ansiktet med de konstiga glasögonen kanske ni känner igen om ni är där. Annars har jag säkert en av mina kepsar på mig också. Tänkte filma lite grann och greja lite grann. Men kom fram och säg hej om ni ser mig. Jaja, det var allt för idag. Har det gått så länge så kanske vi ses i Söderhamn. Annars så ses vi här igen när jag är tillbaks. Ha det bra. Hej. PS. Gilla, kommentera gärna. Och prenumerera gärna på kanalen. Det kostar dig inte ett enda öre, men det hjälper kanalen. Kommentarer hjälper. Gilla-knappen hjälper. Och prenumerationen hjälper. Hej igen, andra hållet.